Samlar jag på gitarrer och så jag har en hel hög nu. Det här är faktiskt en gammal Hagström-gitarr som ni ser. En Super Swede. Och detta är den absolut sista gitarren som gjordes i Älvdalen. Vi var upp dit för att testa något nytt reverb och sådär de hade gjort. Killen som jobbade där uppe de sista åren. Och då hittade jag massa delar på hyllorna där. Och så jag frågade dem, så tror du inte att här skulle det kunna vara så man kan skruva ihop en gitarr? Jo, sa han, det skulle han nog kunna vara. Så snälla, gör det. Det skulle vara enormt skoj att få ha den absolut sista gitarren härifrån. Så det fick jag. Och den är jag mycket rädd om och stolt för. Och det är ett jättehärligt ljud, en rund, fin ton. En som man kan ha den ut, för den är alldeles för tung. Den väger säkert 20 kilo. Men den är fin gitarr. Vi var och spelade live där. Jag körde vi det sista i år. Jag fick den här fantastiska silvergrejen som ser ut som en krockskadad Volvo Duett. Men den är fin. Den hänger på sin väg där hemma. Lite damm och lite så här. Jag tycker det känns extra, det var väldigt speciellt när man har gjort sin första LP-platta. Det var ju verkligen en milstolpe. Det jag tycker är fantastiskt med den här är de här scenkläderna vi har. Med de här enorma kragarna som hänger ut över kavajerna. Som är fått uppsytt speciellt. Ja, det var en kul. Det var en kul tid. Drömmar och förhoppningar. Det är roligt att spela nu också, men det behöver inte vara smockat med folk i parken. Det var ändå roligt. Skallorms ryggrad här. Tvättbjörns penis. Pigsvins piggar här. Vildhöns. Tvättbjörns käke där. Den gjorde i Kalifornien. Och den heter Roadkill. Vilket innebär egentligen att de har gjort hattar av djur som har hittat ihjälkörda längs Route 66. Jag vet inte, jag tycker själv den är snygg, men när jag satte den på huvudet då tyckte Christer jag liknade en fågelskrämmare. Han har säkert rätt i det, så att den är lite jag. Lite slarvig, lite busig, fast ändå välgjord. Min svåger som har byggt den här till mig för cirka 20 år sedan. Så den har lite minne efter honom. Så. Jag kallar detta för ett djävulens instrument. Som Sten Broman sa om dragspel. Det går inte att spela så fasen igen, för det låter inte bra. Vi fick dem. Det var en tjej i Falkenberg som har varit ett troget fans i 100 år. Hon hade suttit hemma och gjort varsin sån här till oss. Helt fantastiskt. Jag kan ju bara tänka mig så mycket arbete det. Det här är en Fender Jazzbas från början på 70-talet. Och det var väl det största märket som fanns då. Innan japanerna började tillverka instrument i massor. Det var en dröm att få köpa det här instrumentet. Köpt en bas, första bas kostade 400 kronor. Den lät väl ingen vidare om man ska vara ärlig. Så när jag fick tillfälle att köpa en sån här och hade pengar till det, så blev jag jättelycklig. Den har vi dragit upp många på dansbanan med. Så är det. Här ser vi en spelplan som vi hade 1977. Ibland tycker man att när vi nu spelar 20 dagar i juli som vi gör det för tiden. Så tycker man att det är lite segt där. Men här tittar man sig nästan 20 då i varje månad som vi spelar. Och det var 1907. Då klagar vi aldrig. Det
fantastisk grej att få. Det är nästan lite döderhultar kan man väl säga. Helt kommer den här killen helt överraskande med den här. Så själva jag här utskurer ett stycke och det här utskurer ett stycke trommorna här. Alltså jag hade lite skägg på den tiden och lite fräcka solglasögon och till och med har de fått med ringen i örat här. Hatten på huvudet och nej, jag tyckte den var nästan obehagligt lik när man såg den första gången. Och den är jag väldigt, väldigt rädd om. Den är unik kan man säga. Jag har till och med fått med min lilla Magge här. Den har man inte glömt den heller. Den, ja, den skulle egentligen stått på museum kan man kanske säga. Precis som jag kanske skulle gjort det. Men de har fått med baskaggepedalen och trommorna och ja, står Lasse Stefans framtippade. Det är någonting som jag är väldigt glad för det här.